Jessica. Nu kommer vi presentera ett antal SIPPar och deras möjligheter att få finansiering. Och en SIPP det är ju ett strategiskt innovationsprogram. En SIPP av SIPParna är 17 i Sverige. Man kan säga att de är innovationsplattformar som både håller i en kunskapsnod att arrangera seminarier och workshoppar. Men de håller också i finansiering och en projektverkstad där man kan söka medel för att tillsammans akademi, företag och samhälle då, utveckla behovsdrivna innovationer. Och den första SIPen ut på banan idag det är smarta elektroniksystem. Och det handlar ju om att utveckla elektroniksystem. Och det elektroniksystem det är ju då är ju fasta tillståndets elektronik men också mikromekanik och hela vägen upp till inbyggda system. Och Torbjörn Ebefors är mannen som ska ge oss det senaste från eran SIP. Välkommen Torbjörn. God morgon. God morgon. Vad bra. Och syns min bild också i skärmen? Ja. Ja, vad bra. Så har jag någonting att prata om. Så god morgon allihopa. Jag är Torbjörn Ebefors. Jag är biträdande programchef tillsammans med vår nya programchef Anna som också finns här på chatten om ni vill prata med henne. Och jag är då från Smartare Elektroniksystem. Och vi är då som sades programmet som sysslar med hårdvara inom de här 17 SIPparna och vi har en vision att vi ska förse Sveriges industri med världsklass inom elektroniksystem till 2025 och vi har funnits från 2014. Vi fokuserar på tre stycken huvudutmaningar där det vi adresserar med våra utmaningar är framförallt spetskompetens då, eller excellens. Men vi har också stora programråd om värdekedjor och kompetensförsörjning. Vårt program, vi har en årlig budget från Vinnova och en liten slant från Energimyndigheten på i år 2023 44 miljoner. Vi är på under nedtrappning och ungefär 3/4, 75% av de här går till våra öppna utlysningar. Sen bedriver vi också strategiska projekt, till exempel på smartare elektronikhandboken. Och så har vi ett programkontor med 4 personer som leds av Anna, där jag är biträdande. Och jag har ansvarigheten för den internationella uppkopplingen, där vi bland annat jobbar med EUs ECS-program nu här, nästa vecka om ECS Brokerage Event. Och vi kommer åka på FX, vår systerorganisation i Italien, deras innovationsdag i mars. Vårt program, vi har under åren 2014-2022 fått in ungefär 600 projektansökningar. Av dem är det ungefär en tredjedels beviljandegrad, så vi har ganska hög success rate. Vi har ungefär 450 organisationer, väldigt mycket småbolag. Så om man söker kontakt och vill bygga konsortier inom europeiska projekt eller någon annan SIP eller våran SIP så kan vi förmedla kontakterna till vårt projektportfölj med uppemot 450 organisationer, många småbolag som vi har bra kontakt med. De planerade utlysningarna som vi har för 2023. Så vi har ett årshjul som vi har följt från 2015 och vi följer det i år. Och vi kommer också ha nästa år 2024 under våren en större utlysning med sökbarhet på upp till 4 miljoner i bidrag av Vinnova. Och sen så på hösten har vi förstudie. Och nu förra måndagen, för 10 dagar sedan, så öppnade vi årets stora utlysning för forskning och innovationsprojekt. Som har en deadline den 14 mars. Och om det är några som sitter och lyssnar som har pågående förstudier och tänker ansöka på nytt så uppmanar jag er att senast den 28 februari måste förstudieprojekten avslutas för att man ska kunna söka ett nytt forskning och innovationsprojekt. Men annars har man inte gjort det så är det öppet för alla och vi uppmanar er att gå in på vår
vår utlysningstext och läsa utlysningstexten. Och jag och Anna kan bistå med om det är frågor eller om man behöver partners. Och vi har också ett kompetensnavssystem med 10 stycken expertiser inom olika spetsområden som vi fokuserar på. Jag vill också göra en liten upplysning om man är intresserad, så har vi ett webbinar nästa fredag den 3 februari, också tidigt på morgonen 8.30, där man kan få mer praktiska tips. Vi går igenom lite kortare, lite mer än vad vi har tid till idag, om vad utlysningen går ut på och hur det går till att praktiskt söka. Men framförallt om man är ny i systemet så hjälper vi till att ge tips och tricks om hur man kan förbättra sin ansökan. Och jag uppmanar också om man vill söka internationella projekt. Så vi har ett stort nätverk inom ECS-området på Europanivå. Så vi brukar ha en industridelegation till FX-konferensen i november. Och vi brukar också bistå och hjälpa företag som söker partner eller letar efter projekt på ECS Collaboration Day som kommer i 8-9 februari i Bryssel. Så om det är några frågor så går det bra att kolla i chatten. Jag hade något fel på chatten. Jag la ut ett godmorgonmeddelande, men det verkar bara skickats till interna klubben, så inte till alla. Men Anna vet jag sitter och följer chatten om det är några frågor. Och vi kommer också kunna finnas tillgängliga i Q&A-sessionen efter kaffepausen. Superintressant. Tack ska du ha, Torbjörn. Vi får avbryta där. Tack. Vi får stoppa lite grann. Tufft schema idag. Men jätteintressant, fantastiska möjligheter. Nästa SIP handlar om grafen. Grafen är 2D-material. Och vad är syftet med grafen-SIPen egentligen? Ja, men det är ju att få grafen till teknisk mognad. Och då vill jag presentera Elisabeth Sagström Bäck som ska berätta mer om just SIP-grafen. Tack så jättemycket. Roligt att få vara här. Jag är då programchef för SIO-grafen och vi är som sagt SIP:en som jobbar med grafen och andra tvådimensionella material. Och vårt mål är att vi ska ta framtidens material från labbet till industrin, så att det är industriella frågor som är i fokus för oss. Då kan man ju fundera, varför är det relevant här för ett seminarium kring elektroniska komponenter? Jo, elektronik är ett av våra 6 styrkeområden och vi har finansierat en hel del projekt inom det området sedan 2014 när vi startade. Och våra utlysningar är normalt öppna för alla styrkeområden, så elektronik är och elektronikprojekt så länge som de handlar om grafen eller andra 2D-material passar alltid i våra utlysningar. Vi har också en öppen utlysning just nu. Den öppnade i onsdags i förra veckan och har deadline den 26 april. Det är en utlysning för mindre projekt. Det är förstudier, genomförbarhetsstudier samt något som vi kallar för förberedelseprojekt. Man kan söka upp till 300 000 kronor för ett projekt som håller på i max 9 månader. Naturligtvis lika mycket i egenfinansiering i projekten. Det är alltid 50% i våra projekt. Vi kommer till hösten att ha den större utlysningen för året där vi har både mindre projekt, genomförbarhetsstudier. Vi har innovationsprojekt med en budget på 3 miljoner kronor och demonstratorprojekt med en budget ifrån Vinnova på max 4 miljoner kronor. Där har vi en preliminär deadline den 8 december och höstens utlysning öppnar senast den 1 september. Men vi har ambitionen att faktiskt öppna det innan semestern, men deadlinen ligger alldeles i början av december. Förutom de här utlysningarna som vi har via Vinnovas hemsida, där ligger alltid utlysningarna, så har vi en del mindre stöd som jag också vill lyfta till er. Man kan söka stöd för att genomföra ett exjobb. Man kan söka stöd för att delta i standardiseringsarbete kopplat till grafen och 2D-material. Man kan också söka stöd om man är ett litet företag för att använda en testbädd. Och där har vi kontinuerlig ansökan och den gör man via vår hemsida siografen.se. För vår utlysning som är öppen just nu med deadline den 26 april så har vi ett webbinarium i eftermiddag.
Och om du är intresserad av att höra lite mer om den utlysningen, vad som gäller, träffa mig och vår handläggare på Vinnova, Andrew, så kan du anmäla dig till det här, och det gör man via vår hemsida i kalendariet. Om du inte hittar rätt, skicka ett mejl till info@siografen.se. Och här har vi programkontoret som är här för er. Hör av er om ni har frågor. Tack Elisabeth. Det finns goda möjligheter att söka intressanta projekt hos dig. Absolut. Jaha, då rullar vi vidare med en annan SIP som har en förkortning, PIA, men det står för processindustriell IT och automation. Och det handlar ju om att höja processindustrins användning av digital teknik, kan man väl säga. Och då är det Peter Wallin som ska presentera det. Tjena Peter! Hallå, hallå! Hörs jag? Loud and clear. Härligt, härligt, vad bra. Då kör vi igång helt enkelt. Jag har inte så många minuter på mig. Och PIA då, precis som du säger, processindustriell IT och automation. Jag är programchef för det programmet. Och egentligen kort kan man säga att vi jobbar med digitalisering av processindustrin. Och ja, vi har... ja, en liten grej bara. Det är bra att köra i presentationsläge. Aha, det var en fel. Ja, ursäkta. Nej, lugnt. Sådär, nu kanske det är bättre. Toppen. Perfekt. Och PIA då, vi sysslar med digitalisering av processindustrin. Och när man tänker då processindustri så tänker man ofta på stora bolag. Men tittar man då fördelningen av hur projektmedel fördelas, så är det faktiskt att det är ungefär en tredjedel till stora företag, en tredjedel SMER och en tredjedel akademi. Så det är ganska bra balans mellan de här tre olika aktörstyperna, så jag säger programmet. Och vi har finansierat ungefär 300 projekt då, och runt 1 miljard kronor tillsammans med industrin nu sedan starten då, 2013. Och vi går in mot vår sista treårsperiod, och då tänkte vi försöka ta ett litet annat grepp på det här med utlysningar. Så vi kommer ha en utlysning, men vi kommer försöka koppla det till ett av våra större strategiska satsningar som heter Digitala stambanan, Intech. Och i digitala stambanan tittar man mycket på det här med digitala affärsekosystem, hur information flödar mellan företag framförallt. Hur man kan dela information mellan 2-3 företag för att skapa en värdekedja, och sen då att alla företag i den här värdekedjan kan tjäna på det. Och för den här utlysningen då så vill vi gärna se då projekt som passar in i det här konceptet. Och det rullande projektet då som är ett strategiskt initiativ, finns det redan nu ett antal partner till, och där vill vi då gärna få in tydliga industrikase som kan lösa specifika utmaningar inom det här området. Och det kan till exempel vara då i en materialvärdekedja, man skriver då potentialen med form av ett use case då, men ganska praktiskt, så hur man kan digitalisera i praktiken. Så de här företagscasen som vi är ute efter ska verkligen lösa ett specifikt problem kopplat till dela information mellan företag. Så det kan vara allt från säkerhet, det kan vara att man vill hitta andra sätt och ta betalt för sin information. Det kan ju vara så att två företag i värdekedjan, att ett tjänar mer på att dela information än det andra. Då kan det behövas någon form av transaktion mellan de här företagen. Det kan också vara projekt kopplat till cirkularitet och produktpass. Vi vet ju alla att digitala produktpass kommer ju extremt snabbt nu på den europeiska arenan. Så batterier är lite först ut, men det kommer ju påverka en stor del, och det ser vi också någonting som är väldigt viktigt att titta på i de här typen av projekt. Och i slutändan så är det ju viktigt att de här projekten såklart leder då till ökad effektivitet och konkurrenskraft då. Och att vi kan inspirera och utmana industrin att göra mer med sin data och med sin information som de ändå sitter på. Och lite viktiga datum då vi planerar nu. Det här är ju fortfarande lite i planeringsstadiet, ska jag säga. Så vi tänker öppna någonstans i slutet av februari i planen och stänga den utlysningen i maj. Och sen ska vi försöka göra en väldigt snabb bedömningsrunda då av de här projekten. Och förhoppningsvis redan ta beslut i juni. Så det kommer vara snabba puckar så man kan komma igång snabbt. Och vi ser framför oss att man kör projekt som är max 2 år långa och kanske då upp till en 3, 4, 5 miljoner någonstans i storlek på bidraget och lika mycket i den medfinansiering som vi ser. Och har man frågor eller vill veta mer, så är det bara att kontakta mig eller Malin. Så kör på, hoppas få in väldigt många intressanta projekt kopplat till det här området. Tack så bra Peter, det är jag säker på att ni får. Då rullar vi vidare med nästa SIP som heter IoT, och det handlar ju om, vad heter det, sakernas internet på svenska. Välkommen Staffan, som är insatsansvarig på Vinnova.
Hej, hej. Jag tar ordet gällande det här strategiska innovationsprogrammet. Vi har inga representanter från dem här idag. IoT Sverige är ju ett strategiskt innovationsprogram som fokuserar som sagt på Internet of Things och med fokus på ökad användning inom offentlig sektor för att på det sättet skapa samhällsnytta. Till skillnad från smart elektroniksystem som vi precis hörde så är ju inte fokus här på möjliggörande teknik som sådan utan det är ju mer kopplat till själva tillämpningarna. Så på det sättet så är det ju inte direkt kopplat till aktörerna som jobbar med elektroniska komponenter och system. Men eftersom de finns med i de här projekten så är det ändå ett tips till er att ha koll på även det här strategiska innovationsprogrammet och se vilka möjligheter de och utlysningar de har. Deras plan för 2023 är inte spikad ännu. Deras rytm är sån att de har en utlysning vid som öppnar ungefär vid sommaren och sen stänger på hösten och så börjar projekten i början på året. Det vill säga att nu i början på 2023 så är fokus på de projekt som beviljades i höstas. Men de säger att de räknar med att göra samma sak i år igen, det vill säga öppna till sommaren och ha en utlysning öppen då fram till hösten. Och det är typiskt i deras upplägg att man kan söka olika typer av projekt. Prototyputvecklingsprojekt eller genomförandeprojekt. Så ha en koll även på det strategiska innovationsprogrammet. Jag tänkte även säga några ord om ett innovationsprogram som heter MedTech for Health. Jag har ingen bild på det. Det är samma sak där att det ligger ju aningen perifert men vi vet att aktörer som arbetar med elektroniska komponenter och system ändå finns med i deras projekt eftersom där är ju fokus på innovationer inom medicinsk teknik och att få ut det så att de implementeras då i vård och omsorg. Så att även strategiska innovationsprogram MedTech for Health bör ni kolla på. De har inte heller sin plan för 2023 så det finns inga konkreta datum och så men de har berättat för mig då att de kommer att åtminstone säkert köra en sån här kompetensförstärkningsutlysning. Och det kan ju vara intressant om det finns aktörer i våra målgruppen här idag som till exempel skulle ha nytta av att få in medicinsk teknisk kompetens, regulatorisk kompetens eller liknande så är den utlysningen användbar för det. Och sen kommer man även senare att ha en utlysning för större samverkansprojekt för bättre hälsa. Tack. Tack för det. Då ska vi gå vidare med något som inte är en SIP. Utan vi ska prata ett forsknings- och innovationsprogram. Det är lite större grejer. Avancerad digitalisering är det vi pratar om. Och det är ju en helt unik satsning. Mellan ABB, Ericsson, Saab, Teknikföretagen och Vinnova. Och målet är ju då att svensk industri ska ta täten i den digitala industriella omställningen. Och det blir en ny plattform för långsiktig och kraftfull samverkan för avancerad industriell automatisering. Digitalisering menar jag. Så jag ska hälsa Fredrik Gylesjö välkommen till sändningen. Och du är ansvarig för portfölj och utlysningar. Det passar ju bra. God morgon och välkommen. God morgon. Tack så mycket. Jag representerar som sagt programkontoret på det här programmet som heter Avancerad digitalisering. Som mycket riktigt startades upp på initiativ av ABB, Ericsson, Saab och Teknikföretagen då naturligtvis Vinnova då under 2021. Och vårt program om man jämför med många av SIPparna som har pågått under en väldigt lång tid så är vårt program under en uppstartsfas och programkontoret som jag representerar vi är idag 4 personer. De flesta av oss startade nu i höstas så att vi är under uppstart. Men trots att vi är under uppstart så har vi redan en ganska stor portfölj. Vi har idag cirka 65 stycken pågående projekt med en arbetande projektbudget på ungefär 700 miljoner kronor. Där då 50% är bidrag och 50% är då industrins medfinansiering. Och programmets syfte då egentligen är att
facilitera industrins omställning till avancerade digitala lösningar då, och huvudsyftet till det, eller huvudmålet, är att stärka då Sveriges internationella konkurrenskraft och se till att vi bibehåller och utvecklar spets inom forskning och utveckling inom det här området och industriella digitala avancerade lösningar. Och programmet har sin primära egentligen utgångspunkt i datadriven utveckling och dataflöden mellan komplexa system i det vi kallar för system av system, där man liksom tänker att 1 + 1 blir lika med 3, där man utvecklar och använder sig av data på nya innovativa sätt. Och med utgångspunkt från detta så har vi valt ett antal då möjliggörande teknikområden som vi har prioriterat. Och bland annat här så finns det med då AI och Edge och 5G, 6G, kommunikation, autonoma system, digital twin och modell och simuleringsdriven utveckling då till exempel. Och med utgångspunkt igen då från de här teknikområdena så har vi valt, kör vi ett antal breda utlysningar. Och vi har en som just nu är öppen, den stänger rätt snart, sista ansökningsdagen är 14 februari, och vi har 2 ytterligare planerade omgångar som är i samma anda under året då. Och programmet fokuserar egentligen inte specifikt på elektroniska komponenter och system, men de här utlysningarna har vi ett väldigt brett förhållningssätt och som absolut inte utesluter det området, utan datadriven utveckling är ju till exempel högst beroende av både kvantitativ och kvalitativ sensordata, och ofta i miljö med krav på realtidsprestanda och robusthet i många hänseenden då. Och det var ungefär det jag tänkte säga, så gå in och läs utlysningstexten då på Vinnovas hemsida för vårt program, och kontakta oss gärna via avanceraddigitalisering.se med vår hemsida, och där kan ni hitta både min och mina kollegor på programkontorets kontaktinformation. Tack så mycket. Tack så mycket, Fredrik. Ja, det här är ju nästan, liknar ju väldigt mycket FFI-programmet som vi har inom transportsektorn. Man har mycket goda erfarenheter av just den här samverkan mellan industri, akademi och samhälle och gemensamma satsningar som är behovsstyrda. Då rullar vi vidare i programmet och ska prata om kompetenscentrum. Ett kompetenscentrum är ju ett kompetenscentrum så bedriver man ju forskning i nära samarbete, och det är både universitet, högskolor, institut, företag och andra offentliga aktörer som är med i de här kompetenscentrumen. Vinnova har ju beviljat 13 kompetenscentrum så här långt. Och för att prata mer om det så hälsar vi Jeanette Dypunkt välkommen, och hon är insatsansvarig i Industrial Technologies på Vinnova. Välkommen, Jeanette. Tack. Ja, jag ska berätta om den utlysning som vi har öppen nu då inom kompetenscentrum inom hållbar industri och digital omställning. Och jag är då ansvarig egentligen för digital omställningskompetenscentrum, men jag pratar om allihopa här då i den här utlysningen. Det här är då en utlysning eller insatsform där vi vill stärka... Vi vill stärka då... framtidens behovsmotiverade forskning inom områdena hållbar industri eller digital omställning. Och vi har med den här utlysningen då 5 stycken kompetenscentra inom hållbar industri som vi kommer att bevilja, och vi har 4 stycken inom digital omställning. De 5 stycken inom hållbar industri vill vi då att de ska bidra till en klimatneutral och cirkulär produktion, resurseffektiva värdekedjor, global konkurrenskraft och social hållbar industri. De 4 inom digital omställning, de är ju kopplade lite till det som Jessica Svennebring pratade om med digital omställning. Det är den möjliggörande kunskap då för en hållbar grön och digital transformation. Och där har vi prioriterat vissa områden som vi då anser förstärker eller kompletterar andra delar eller andra kompetenscentrum som redan finns.
Och där kan vi nämna bara till exempel då framtida avancerade kommunikationssystem eller processer och metoder för halvledarkomponenter. Det här är då en utlysning som öppnade 17 maj 2022 och stänger nu 1 mars 2023. Det är en tredelad finansiering där Vinnova går in med en tredjedel och vi förväntar oss att näringsliv eller offentlig sektor går in med en tredjedel och akademi med en tredjedel. Det är en femårssatsning med en möjlighet till ytterligare 5 år. Och där Vinnova för de här första 5 åren går in med 36 miljoner som max. Och det betyder då cirka 100 miljoner sammanlagt för den här insatsen under de här första 5 åren. Vårt bidrag kan bara gå till akademin och det är även akademin som är koordinator eller den som söker att skapa det här kompetenscentrumet. Det här är något som vi uppmanar till tvärvetenskap, att det är fler universitet som går ihop. Framtiden kommer kräva att vi har inte bara ingenjörer utan vi har även affärsutvecklare och andra kompetenser som samverkar för en god framtid i Sverige. Vi uppmanar även internationella aktörer som kan deras bidrag medräknas då som medfinansiering, men vi kan inte ge pengar till ett utländskt universitet. Men deras bidrag räknas in i medfinansieringen. Det här är då en insatsform som har funnits under ganska lång tid, inte bara hos Vinnova utan andra finansiärer. Och i de här utvärderingarna som man har gjort av de existerande eller tidigare existerande kompetenscentrum så har det visat ganska enhetligt att det är väldigt starka motorer till förändring. Det är ofta forskning med hög risk i tidiga skeden i den här samverkan som premieras på något sätt i de här insatsformerna. Företagen lyfter ofta fram att de har en mycket större chans att lyckas med sina innovationer. Och akademin har lyft fram att det är en mycket större rörlighet mellan forskare, för forskare då, mellan universitet och näringsliv. Det här lämnar ofta efter sig då en ny kunskap, det är nya insikter och beteenden, men framförallt nya nätverk. Det var det jag tänkte säga. Och sen får ni komma tillbaka med frågor. Men det står i den länken som är på första sidan också. Länken där ni kan läsa mera information och kontaktuppgifter för att fråga. Tack. Tack så mycket. Jag får påminna lite om chatten då, att det går att skriva frågor där. Det mesta av detta är ju faktabaserat, så det är ju lätt att hitta den här informationen på länkar och så. Men har ni frågor, skriv i chatten. Då ska vi prata Eureka-kluster, eller Eureka-kluster. Och vi ska prata Eureka på två gånger idag. Vi ska prata kluster nu och vi ska prata Eurostars sedan. Och skillnaden är ju att kluster, då är det mer marknadsorienterade projekt där man har med både stora och små företag tillsammans med institut och högskolor kanske. Och ja, för att presentera detta så har vi välkomnar vi Fredrik Pio. Tack så mycket. Ja, och tack så mycket för en väldigt bra introduktion egentligen när vi pratar om internationell samarbete för industriell forskning och utveckling. Och jag skulle vilja först och främst prata lite kort om Eureka som kan synas som ett stort program. För det finns ett antal delprogram och Sverige deltar i 4 av dem. Och vi kommer att prata om 2 av dem idag. Eurostars lite senare och nu kommer jag att fokusera på Eureka Cluster. Och det som är viktigt att säga är att det är ett företagsdrivet program. Vilket innebär att företagens och användarnas behov avgör vilka projekt som utförs. Och det är viktigt för att det är det som är syftet med ett sådant program. Det finns ett antal medlemsländer i programmet och totalt 45. Så det säger mycket om potentialen att samarbeta med andra länder. Och det är viktigt för att Sverige ska kunna vara konkurrenskraft i framtiden. Men också se möjligheter att jobba med innovation brett.
Det som är också viktigt att veta är att Vinnova satsar 200 miljoner kronor per år för att finansiera projekt i Eureka. Och i Eureka-klusterprogrammet som jag ska introducera kort snart satsar vi 100 miljoner kronor för att det är ett viktigt delprogram för Sverige och Vinnova. Nu kommer jag till Eureka Cluster och helt konkret vad det handlar om och som nämndes också tidigare. Och det är ett samarbete mellan stora företag, små och medelstora företag, universitet och forskningsinstitut. Och dessa konsortier är viktiga för att bilda upp framtida värdekedjor och att gå ifrån forskning till innovation för att skapa möjligheter för framtida utvecklingar är absolut viktigt. Och där vi ser att man ska samarbeta med ett annat land, men det vi observerar att det ofta det är 3 till 5 länder ofta som samarbetar, så det visar väldigt mycket potentialen med programmet i sig. Så det som är också intressant är att vi pratar om projekt som pågår i 3 år, så det visar också möjligheter att verkligen gå väldigt djupt för att inkludera resultatet från forskning och se till att det blir ett resultat i form av systemdemonstratör till exempel som bidrar till möjligheter för utveckling inom industrin. Så ni får en klar bild också om vad ni kan söka. Vi kan finansiera upp till 15 miljoner per projekt ungefär som representerar 50% av berättigande kostnader. Så det vill säga också potentialen att inkludera väldigt många aktörer. Och vi har skapat en modell som gör att vi kan underlätta samarbeten mellan olika aktörtyper. Och det vill säga att SMF till exempel kan få upp till 50% av deras berättigande kostnader. För stora företag 30% och för universitet och forskningsinstitut 100%, upp till 100%. Så det är viktigt. Och när vi tittar på de olika utlysningar som fokuserar på tematiska områden. Så ni ser där det finns 4 och det vi fokuserar på idag det är XCCS som handlar om elektroniska komponenter och system med en utlysning som är öppen och som stänger om ungefär en månad. Så ni är varmt välkomna att kontakta oss för att få mer information om det. Och med detta skulle jag vilja tacka för att ni är med idag. Tack. Tack Fredrik. Ja, vad står på tur? Jo, då ska vi prata Key Digital Technologies Joint Undertaking. På svengelska betyder det gemensamt företag. Så står det i EU-texten faktiskt. Så det är ett gemensamt företag mellan EU-kommissionen och partners. Och syftet är att göra Europa självförsörjande på elektronik. Viktig avancerad elektronik. Ska inte vara beroende av Kina, USA och så. Och Adela här ska berätta mer om det. Välkommen! Tack så mycket, Peter. Så, KDT som vi kallar förkortning, så lättare att prata, är ett stort EU-partnerskapsprogram som finansierar forskning och innovationsprojekt inom elektroniska komponenter och system. Det är ett brett program som inkluderar forskning och innovation inom hårdvaruutveckling, mjukvaruutveckling och systemutveckling. Och programmet innefattar jättestora områden som vi kan kalla mobilitet, energi, matproduktion och industriell digitalisering. Och det finansieras av EU-kommissionen genom Horisont Europa. Nationella finansieringsmyndigheter och industriorganisationer INEAS, EPOS och INSIDE. 31 länder deltar i KDT, det är EU-medlemsländerna plus associerade länder som till exempel Israel och Norge. KDT är ju en del inom implementering av CHIPS Act. CHIPS Act blev presenterad av EU-kommissionen i februari förra året. Och enligt förslaget kommer den omvandlas till ett nytt joint undertaking som kallas CHIPS Act. Förhandlingar pågår. Och så hoppas vi att
Det blir klart i år. Det får vi se. Årets utlysningar, KOL 2023, de består av tre utlysningar, KOL 1 och 2, i två steg. Så det blir ju Project Outlines och fullständig Project Proposals. Innovation Actions har en bred utlysning som baseras på årets strategiska Research Innovation Agenda inom elektronik. Och tre focus topics. Research Innovation Actions har även där en bred utlysning som baseras på samma roadmap och en focus topic. Vad som är intressant det här är sista kollet här har enbart EU-finansiering. Den har bara ett steg så det blir fullständigt project proposals på en gång. Den består av en innovation actions och två coordination and support actions. Så total budget från EU-kommissionen där är 317,7 miljoner och nationell bidrag här från Vinnova. Det finns allokerade 4,4 miljoner euro till hela utlysningen. Nu behöver vi tänka på datum som behöver hålla reda på. Yes. Till vänster ser ni tabellen med alla topics, både breda och fokuserat här. Speciella topics. Men alla samtliga calls öppnar 7 februari. Så call nummer 1 och 2, Project Outlines, öppnar 7 februari och där stänger 3 maj 2023. De projekt som går vidare till fullständig Project Proposal, de har en deadline för att lämna in sina ansökningar den 19 september 2023. Observera att call 2023-3 har FPP deadline 3 maj, så där är perioden från 7 februari till 3 maj. Mer information om utlysningarna, det kommer ju finnas både på Vinnovas hemsida, där vi kommer ju publicera arbetsprogrammet som är ju utlysningstexten, samt nationella regler för deltagande i KDT. Och på KDTs hemsida såklart, där kommer ju finnas komplett dokumentation som ni kan bläddra igenom och återkomma med frågor. Så vi hoppas att det blir stort intresse. Programmet är en fortsättning på förra partnerskapsprogrammet i Horisont 2020 som heter Excel. Där vi hade väldigt bra deltagande. Så här hoppas vi på minst lika bra. Tack Peter. Det hoppas vi alla tycker jag. Europeiska samarbeten är viktiga. Ja, då har vi nått slutet på den här första ruschen. Då är frågan, finns det frågor? I chatten, nada. Men jag frågar Urve, hur är det läget hos publiken? Finns det frågor? Tystnad härifrån. Jag har lite hört, svårt att höra faktiskt. Än så länge inga frågor. Nej, jag hör faktiskt inte vad du säger. Det var inga frågor, nej. Då har vi liksom lite tid över och då tänkte jag passa på och tipsa om två andra finansieringsmöjligheter. Det finns en SIP som heter Drive Sweden. Som handlar om uppkopplade digitala fordon. Och där finns ju mycket frågor runt digital infrastruktur. Och även till viss del inbyggda system. Så har ni tid över så kika in på Drive Sweden och se om det finns någon bra utlysning där. Sen jobbar jag själv mycket inom ett program, forskning och fordonsprogram som heter FFI, Fordons- och forskningsinnovation. Och där finns det många utlysningar och möjligheter att delta i projekt som har mycket behov av elektronik och elektroniksystem. Halvledare, men framförallt kraftelektronik är ju väldigt viktigt för fordonsindustrin. Så jag vill tipsa om de två också, som ligger lite vid utkanten. Annars gör vi helt enkelt så att vi får lite längre rast och vi återsamlas här igen 20:10, 9:40. Varmt välkomna tillbaka då.